this day we're gathered in your name, calling out to you. Your glory on our face, your fire in our hearts will burn with fire. Come on, you're the reason we're here. You're the reason we're singing. So open up the heavens, we want to see you. Open up the floodgates, a mighty river flowing from your heart, filling every part of our praise. Open up. Your power, show us.
mer av hans närvaro, så är den här texten, den här bönen, någonting som bara kan börja och växa i ditt hjärta. Så vi sjunger det en gång till och menar varje ord, för han vill visa sig för det, han vill visa sig. Han gömmer sig inte, he's not hiding, he's not hiding. Han gömmer sig inte, han leker inte kunna gömma. Det här är på riktigt. Vi sjunger det en gång till och menar varje ord. Show up.
kanske tycker det är lite konstigt om du hör din granne sjunga på språk du inte känner igen. Men det är ett språk, det är bara kärlek från Guds hjärta. Det är bara kärlek från hans hjärta. Anden talar ord. Ande till ande. Och Jesus, vi bara älskar dig. Jesus. Tack Jesus. Vi älskar dig Jesus. Thank you, Jesus.
to shout his name, to shout his name, to shout my name. That's your call, that's your call, to shout my name, to shout my name, to shout my name. That's your calling, that's your calling, that's your calling. In a dark place, in an empty place, to shout my name, to shout my name. You were created for a time like this, for a time like this, to shout my name, to shout my name, to shout my name. Come on, to shout my name. And that's your calling, that's your calling, to shout my name. That's your calling, that's your calling, that's your calling. Jesus, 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 Jesus. Even a whisper, även en viskning av Jesu namn, av Jesu namn. Måste mörket böja sig, måste mörket böja sig. Thank you.
Proklamation här idag. Jag bara känner att vi talar ut Jesu namn nu. Så vi tänker pressa oss in lite till. Det vi sjunger ut här just nu, det Victoria sjunger ut här just nu, det finns en sång som har det. Åh, jag blir rörd bara jag känner det. You know there is real power in Jesus name. I'm getting emotional up here. But she just sang, there's a song with this. We're gonna sing it. So for everything in your life, I'm speaking, jag pratar engelska för vi är engelska gäster också. For everything in your life that there is a bondage, break it. You have the authority. You don't have to wait for a preacher. Du måste inte vänta på en predikant. Jesus har smort dig med den heliga ande. När vi sjunger den här sången, finns det band i ditt liv. Kom igen, ta det, bryt nu! There is power.
Fader, visst är det, vad är det för bibelvers? Ja, vi hittar det ute sen. De vapen vi strider med är mäktiga inför Gud att riva ner fästen. Ja, tankebyggnader. Vet ni att hat är en tankebyggnad? Och hat gör sådana där grejer i Stockholm i fredags. Och jag hatar hat. Och jag vet att Gud hatar hat, för han är kärlek. Vet ni med mig, han är kärlek. Han är kärlek. Åh. Vet ni vad, vi ska vara en armé av kärlek. Vi ska vara en armé av kärlek. Vi ska vara Guds kärlek ut i den här världen. There's an army rising up. There's an army rising up. Thank you, Jesus. There's an army rising up to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. Det du och jag. There's an army rising up. It's you and me. There's an army rising up. To break every chain. Bli fri, men det har inte funkat. Nu ska du bli fri. Du ska bli fri ikväll. Och vi ska trampa på Satan. Som Sebastian sa igår, vi trampar på Satan. Så det vi ska göra nu, vi ska sjunga det här igen. Och vi ska stampa i takt som Sondre spelar. Och vi ska stampa ner Satan. Och sen ska vi break it. Break it every chain. Okej, okay, är ni med? Nu gör vi det här tillsammans, okej? Okay. There is power. Of Jesus, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Come on, we over that. To break every chain, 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 break every chain. We'll be right back.
tack älskade Jesus att du har kommit för att sätta oss fria. Och vi tackar dig Jesus för ditt underbara namn, att vi får proklamera ditt namn gång på gång för evigt, ditt namn som är av evighet. Och ditt namn Jesus som är över alla andra namn. Och vi tackar dig Jesus för att du har tagit bort alla bojor. Du har besegrat djävulen, du har besegrat mörkret. Du har tagit oss från mörker in i ditt rike av ljus. Och vi tackar dig Jesus för att du är här den här kvällen. Att vi ska få möta dig Jesus mer och mer, och vi ska få se dig. Vi ska få se dig. Våran bön den här kvällen, våran sång till dig Jesus har varit att få se dig mer och mer som du verkligen är. Tack för att vi ska få lära känna dig den här kvällen mera Herre. Vi vill ha mer. Våra hjärtan längtar efter mer av dig. Åh, känn dig välkommen Jesus. Känn dig så välkommen. Helige Ande, välkommen. Tack för att du är här. Tack för att du är här och möter oss den här kvällen. Tack för att du är här för att förvandla oss. Tack för att du är här för att sätta oss mer och mer fria. Och vi tackar och prisar dig Herre. Åh, tack underbara Jesus. Vi älskar dig. Säg från ditt hjärta. Jag älskar dig Jesus. Jag älskar dig Jesus. Jag älskar dig Jesus. Ho. Tack för din mättnad. Tack för din mättnad. Tack för din närvaro. Tack för att du är här och du är med oss alla dagar. Tack för att du aldrig ska svika oss. Tack för din trofasthet. Tack för din nåd. Tack för din kärlek. Tack för att du möter oss ansikte till ansikte, hjärta till hjärta. Tack för att du har tagit oss i handen och fört oss ända hem. Och är det någon som inte har hittat hem än, så kommer du att möta dem ikväll Herre. Vi ber att det här ska bli en kväll där vi får möta dig. Både vi som har mött dig redan, och om det är någon som inte känner dig ännu, så ska var och en bara få möta dig Herre. Tack för att du har kommit hit för att möta oss. Och vi har kommit hit för att möta dig Herre. En härlig mötesplats. Tack Jesus. Tack Jesus. Det går nästan inte att avsluta det här. Det är tur att vi inte ska det, eller hur? Vill ni sitta ner får ni göra det en liten stund om ni är trötta i benen. Och vill ni stå eller slå er ner där uppe på scenen så kan ni göra det. Kan vi ge Jesus en applåd? Tack Jesus. Sen ger vi de här härliga lovsångarna och musiker en härlig applåd också. Woo! Vilken härlig ungdomskonferens. Och det som är härligt på kvällarna, det är ju att alla åldrar kan komma hit, eller hur? Det säger vi 60-åringar och 70-åringar och 50-åringar och allt vad vi är. Men det är ju ungdomskonferens, och här har vi ett helt gäng som har sovit här. Hur har ni det? Vi har det bra. Vi har det bra. Bra, bra. Lite sömn. Mycket sömn. Underbart. Underbart. Det är härligt att få vara på ungdomskonferens. Och så har vi de här härliga öppna kvällsmötena också. Så har vi Johannes Amritzer här. Res upp, Johannes. Jätteglada att du är här. Du var här igår också. Vi hade en underbar kväll igår, eller hur? Herren var här, han gör oss aldrig besviken, och han är här den här kvällen också och kommer att möta oss och möta er som också följer oss live. Det var ju väldigt, väldigt härligt igår, vilket vittnesbörde från Sebastian och också från dig Johannes, och Herren verkligen fick bevisa att han är kärleken.
och han alltid vill möta oss med sin kärlek. Och det var ju många som, vi mötte ju Jesus allihopa på olika sätt igår, och han vill alltid beröra oss. Men så var det ju ett helt gäng också som gick fram här, 38 stycken eller vad det var, som kom fram för att både få möta Jesus som för första gången och ta emot honom som sin frälsare. Och sen så var det många också som jag tror längtade efter att få mer av honom och överlåta sig på nytt. Och du sa, Johannes, att det var deras födelsedag den 11 april. Och där skulle de skriva upp som sin födelsedag och alltid fira. Och då blev jag påminn om min födelsedag. Jag föddes ju mitt i livet. När jag var 35 år, den 23 april 1993, klockan 10.58 minsann. Jag har sådär en födelseattest där det står exakt när jag föddes. Föddes på nytt, mitt i livet. Längtande och sökande och prövat det mesta. Jag hade inte prövat allt det där som Sebastian vittnade om igår, tack och lov. Jag hade inte prövat droger och inte kriminalitet, men jag hade prövat det mesta. Allt som rörde på sig ungefär hoppade jag på. Miljörörelsen, vänsterrörelsen, hälsorörelsen, New Age-rörelsen. Allt som på något vis kunde vara attraktivt. Jag tänkte, där finns meningen, där finns livet. Men så var det en person som tog med mig till Svenska kyrkan i Hedemora den här dagen den 23 april. Och då fick jag möta kärleken. Då fick jag möta meningen med livet. Då fick jag möta Jesus. Och tänk, jag var övermogen. Alltså det tog bara någon minut. Jag fick höra Guds ord. Och så kände jag att någonting rörde sig. Jag visste ingenting. Jag är inte från någon frälst familj. Någon kristen hade inte berättat för mig. Men Jesus var där och Guds ord predikades. Och plötsligt så kände jag, det var nästan lite sådär scary, att någonting rörde sig i hjärtat. Någon kom in i mitt hjärta. Jag visste inte ens att det hette frälst. Jag visste ingenting av de där rätta orden. Men jag visste på en gång att det är det här jag har letat efter i hela mitt liv. Det är det här jag har sökt. Det här är kärleken, det här är sanningen. Och jag sa faktiskt sanningen, inte att det här är sanning, utan det måste vara här, det här som är sanningen. Och jag visste från den stunden att nu är mitt liv totalt förändrat. Och jag gick på ett möte till och då var det ett sånt här härligt lovsångsmöte. Man blir förälskad i Jesus, eller hur? När man har lovsång. Och jag blev som stört förälskad, om man får använda det uttrycket. Jag blev totalt djupt stört förälskad i Jesus genom lovsången. Hänförelsen bara kom där. Och då hörde jag de här orden inombords. Faktiskt samtidigt som en kvinna kom fram till mig och sa så här: du vet väl om att du duger som du är. Det var härliga ord. Men så hörde jag någonting på insidan. Det var också så här scary, otäckt nästan. Vad då? Någon röst som är på insidan. Jesus hade redan kommit in och han hade börjat prata. Och han sa till mig att jag kommer förvandla ditt liv fullständigt. Och det var lite kortslutning. Vad då duger som du är? Vad då förvandlar dig fullständigt? Men de där orden var så sanna. Och jag har tänkt på dem så många gånger, att vi får komma precis som vi är till Jesus, eller hur? Och ändå förvandlar han vårt liv inifrån och ut från början till slut. Och det har han gjort. Det har han gjort med miljoner människor. Förvandlat inifrån och ut, gett ett nytt hjärta. Och så börjar den här härliga vandringen med Herren. Och de här dagarna är ju fyllda av Guds närvaro. Och Gud vill beröra oss så djupt. Och vi har många möten. Och vi har haft workshops idag och vi har kvällsmöte nu med Johannes Amritsen som ska dela från sitt hjärta. Och sen så har vi också, alltså det är Tony och Anton, det är samma besvär hela tiden. Tony vittnade igår. Ser ni, de är faktiskt inte tvillingar, fast man tror ju det. Nu är det Antons tur. Och ska ge honom då. Vi har ju en bibelskola. Ja, berätta, vad har Gud gjort? Ja, Anton heter jag och jag går på upprättelselinjen här på Bibelskolan Jesus helar upprättar. Jag frågar Gud hela veckan vad jag ska vittna om, och jag får bara en sak, och det är hur jag kom hit egentligen till Stockholm. Det var inte en självklarhet för mig.
när jag ansökte 2,5 månader innan bibelskolan började. Därför att jag hade en livskris, kan man säga. Jag hade grova ekonomiska problem. Jag stod utan arbete, utan inkomst. Och Gud säger, börja på bibelskolan. Och jag tänkte, du är inte klok. Men jag tänkte, men jag söker väl. Det var några vänner härifrån Arken som var ner i Finspång. Som hade med sig ansökningsblanketter och några av oss hade möte. Så tänkte jag, då tar jag väl en och ansöker. De tog med, lämnade in. Jag började vänta på svar. Jag såg upp min lägenhet i Finspång. Tänkte, jag är inte klok, för jag vet ju inte som jag kommit in än. Men det borde jag väl göra, eftersom Gud har sagt, du ska börja här. Jag såg upp lägenheten. Jag hade sagt upp mig från jobbet. Och jag tänkte, hur ska det här gå? Jag sitter med nästan 80 000 kronor i skulder. Och jag har inte ett öre att kunna betala av dem. Jag hade egentligen inte ekonomisk förmåga att kunna betala hyra här uppe. Till det boendet vi hittade. Men veckorna gick och det började trilla in pengar på kontot. Jag kunde betala av mina skulder. Det kom några bekanta till mig och erbjöd sig och stötta mig varje månad ekonomiskt så att jag skulle kunna bo här uppe och gå bibelskolan. Och det har varit för mig liksom, han som bor i mig har redan övervunnit världen. Det har varit ett trosteg, men jag kunde först inte ta in det. Men när jag hade nycklarna till lägenheten där jag skulle bo här uppe tillsammans med min kompis Tony. Och vi hade flyttat in och min kära far hade släppt av oss här uppe och åkt härifrån. Då var det verkligt att det var möjligt för Gud. Men för min egen kraft var det omöjligt. Jag kunde inte förstå vart alla pengar kom ifrån till exempel. Men det var bara Guds nåd och Guds kärlek. Så det jag bara tänker att Gud vill uppmuntra er och förstå att för Gud är allt möjligt. Under bibelskoletiden han helade mig från psykisk ohälsa, från satanism, hårdrock, tidigare synder. Så att jag har verkligen fått uppleva Guds kärlek. Och jag hoppas att ni i de här underbara ungdomsdagarna får uppleva samma kärlek. Att Gud verkligen får möta er längtan ni har kommit hit med. Ja, det ska jag väl säga också kanske att i lördags var vi på ett underbart möte på en konferens nere i City. Och jag har varit fullständigt helad från min tinnitus. Jag har haft det i över 10 års tid. Så Gud är väl riktigt god än. Härligt, Anton. Underbart, underbart. Jesus gör under. Och den här bibelskolan, om du vill veta mer om den så har vi en monter där ute så kan du ta med dig en broschyr. Den är för alla åldrar, men vi har en speciell inriktning också, identity-inriktning, där man får särskild bonus om man är ung. Sen finns det särskild bonus för andra också. Det var bra att du pratade om ekonomi också, för nu ska vi ta upp en gåva. Precis när jag hade blivit frälst där efter 93 någon gång så hade vi Reinhard Bonnke en kampanj som gick genom hela Sverige. Kanske många av er var med om den här eller hörde talas om minus, från minus till plus. Är det några som kommer ihåg den? Delades ut sån här en liten broschyr till alla hushåll i hela Sverige tror jag, från minus till plus. Och det var faktiskt första gången som jag fick vara med och ge till Gud. Jag hade varit med och gett till andra projekt så där när jag inte var frälst och hjälpt olika människor så där. Men jag hade aldrig varit med och gett till Gud. Och det står ju i andra Korinthierbrevet att vi är nya skapelser i Jesus Kristus. Att vi har fått ett nytt liv. Vi har gått ifrån det gamla in i det nya. Och det här med givande kom liksom inifrån en ny livsstil att få börja ge. Ikväll så ska vi ge till omkostnader förstås för den här konferensen. Men vi ska framförallt ge till Herren. Och det där var fullständigt nytt tänkande för mig. Och någonting väldigt fräscht och nytt och härligt. Så vad är det här för någonting? De började prata om att man kunde ge till Gud. Och så kunde man gå från minus till plus.
Och det där blev min första erfarenhet. Och jag fick se en sån här som man kallar för sådd och skörd. Att man får skörda det man sår. Jag fick se det för första gången. Och sen har jag fått se det här mängder av gånger in i mitt liv. Och jag tänkte tillbaks här också. 15 år tillbaks så satt jag på en balkong fullständigt förkrossad. Efter en svår skilsmässa. Jag stod kvar ensam med 5 barn. Och jag hade gråtit i flera veckor. Jag hade gråtit egentligen i lång, lång tid. Men jag grät så där fullständigt, fullständigt förtvivlat. Jag satt på den här balkongen. Som jag minns det så var det 3 veckor. Det var en varm sommar. Så det kändes som att jag satt där dag och natt och bara grät och grät. Och så kom Jesus till min balkong. Visst är det häftigt att Jesus kan gå genom väggar och Jesus kan gå rakt in på en balkong. Och så kom han och mötte mig där. Och det var många saker som han började tala till mig så där otroligt, otroligt personligt. Och vid det tillfället, om jag bara tar den ekonomiska delen, för det finns en massa annat att säga om det här också som Gud talade om. Men om jag tar det ekonomiska så var jag i ett läge som var ganska omöjligt. Jag hade 1,5 miljoner i skulder. Och jag hade ingen som helst möjlighet att bo kvar i det där huset tillsammans med mina barn. Och idag, nu kan jag ju inte berätta alla detaljer och alla mirakler som har skett. Men om det är 15 år sedan så kan jag se att det var minus då 1,5 miljon. Hur jag har inte bara gått i det här nollläget, att det går från minus till, ni vet, plus minus noll. Att det är liksom bara tillbakaställt, utan det gick över på andra sidan så att det blev ett plus. Och idag så kan jag se att när jag har kommit in i det här kärleksgivandet, i det här att Gud verkligen får inspirera utifrån kärleken, det står också att det ska vara drivkraften i allt vad vi gör. Och han har verkligen tagit mig ifrån minus till plus på många, många områden. Men nu pratar vi ekonomi. Så jag tänkte att du ska, jag vet inte om många av er är vana att ge. Jag tror att många är det, men det kanske någon som inte är lika van att ge. Så ska du få pröva det här ikväll. Den här härliga drivkraften, kärleken. Och det här att vara ledd av den heliga ande. Jag tror du kommer att prata mycket om den heliga ande ikväll. Och vi känner att han är här. Och ha det här personliga. Den heliga ande. Han som bor i oss kan leda oss på ekonomins område. Den gången för många år sedan då, så kände jag och hörde jag 1,000 kronor. Och den heliga ande kan säga 1,000 kronor, han kan säga 1 krona, han kan säga 10 000. Men att just lyssna in, vad säger han till mig, för att han är så personlig. Han är din personliga hjälpare och vägledare. Så vi ska be en bön tillsammans och så ska vi ge den här gåvan till Herren den här kvällen. För att han är den som alltid kan ta oss ifrån minus till nollläget och sen över på plussidan, vad det än gäller. Så vi tackar och prisar dig, Fader, för att du är så god, du är så barmhärtig. Du är kärleken och du kan ta oss ifrån det här läget där jag befann mig då, på minusläget rejält. Och du kan ta oss ända in i plusläget. Men framförallt så kan du bara fortsätta att älska oss och fylla oss och tala till oss och leda oss. Och nu ber vi, Fader, att du leder oss genom din ande, att vi ska få ge utifrån den här underbara drivkraften, kärleken som är du själv, Herre. Led oss, heliga ande, så att vi får så in i ditt rike, så in i din hand, så in i ditt hjärta, i Jesu namn. Amen. Kan jag få höra ett amen? Det betyder att det ska ske. Och nu så ska vi lovprisa och tillbe och fortsätta den här kvällen. Och så kommer det gå runt såna här collectboxar. Mötesvärdar ska ni resa upp. De har någonting som vi kallar för troslöfteslapp. Då skriver man på sitt namn och så skriver man också på den här summan som man vill ge. Och sen betalar man in den i efterhand. Du har också kort där nere och kort där nere som du kan ge också. Och swishnumret har vi där. Och ni där hemma kan också vara med. Vill du något, Linda? Ska jag säga något om imorgon? Ja, det ska vi också göra. Imorgon är det, vad är det för dag? Man blir dagvill, det är mitt i veckan. Det är torsdag imorgon.
torsdag imorgon, jag säger det här medan vi är, så är det, fortsätter det här med det här hela gänget som bor här. Och sen så har vi öppen workshop med Stefan Edefors imorgon klockan 15. Och sen har vi kvällsmöte klockan 19 med Stefan Edefors också. Men nu tar vi det här givande. Tack för din gåva. Yes, yes. Ska vi ställa oss upp snabbt? Jag är jätteglad att få komma till Arken. Tack ska ni ha för inbjudan. Vi är ett gäng från SOS Church också. Kan inte ni vinka eller någonting sådär? Eller veva lite? Där har vi några stycken, här har vi några stycken. And then we got a little group all the way from Pittsburgh. On the way to Brussels, isn't it? Yeah? Welcome to town. And I gotta say welcome to Arken from Pastor Linda here. Okay?
This is one of our sister churches and we're so happy you're with us. All right? Så varsågod och sitt ner. Jag ska ju inte predika på engelska. Jag är så van vid det. Jag gör ju det hemma hela tiden. Mår ni fint ikväll eller? Ja. Ska vi ha kul? Ska vi vara oss själva? Ni brukar ju vara det här farken, eller hur? Så då kan jag vara det också. Och jag ska berätta allt möjligt här ikväll. Men framförallt så tänkte jag tala om den heliga ande. Och då tänkte jag skulle berätta för er mitt första möte med den heliga ande. Och då var jag liksom inte alls en troende på något sätt. Utan min mamma bodde i en förort ungefär som Rinkeby eller Tensta. Fast det var nere i södra Sverige. Och de hade festat jättemycket den där helgen. Och jag var 11 år gammal. Och jag hade ingen aning om att det här var den heliga ande. Utan jag skickades ut för att köpa 2 paket cigaretter åt min mamma då. Och när jag kom ut ur lägenheten och skulle gå fram till den där lilla kiosken. Någonstans 11-tiden på förmiddagen. Så stod det en finsk dragspelare. Kan alla se honom? Med sitt case öppet. Han var lite full. Kom ihåg, han var alltid lite full, den här finnen. Och så spelar han dragspel för att få lite pengar. Och den här dagen så spelar han gamla läsarsånger. Om ni inte vet vad det är så är det gamla kristna sånger som skrevs för så länge sedan så ingen av oss levde. Och när han sjöng de där sångerna då, han var ju lite på lyset, han var lite på fyllan. Men när han sjöng de där sångerna så vet ni att, hur många vet att det kan bo någonting i en sång? Någon har skrivit en sång som var inspirerad av den heliga ande eller av Gud. Och så bor det liksom någonting i den där texten. Och när han sjöng de här sångerna, jag har aldrig hört såna där fina sånger. Om vita hästar och rosor som aldrig dör och allt möjligt sånt där. Och när han sjöng de där sångerna så blev jag stående utanför den där kiosken. Jag kom aldrig för mig att köpa några cigaretter. Utan jag bara stod där. Och lyssnade på honom och så kände jag någonting varmt som slog emot mig. Emot hela kroppen. Och så började jag gråta och visste inte varför. Och så bara stod jag där. Jag stod där i 2 timmar. Och glömde bort att köpa cigaretter. Mamma var vansinnig sen när jag kom in. Ska det ta 2 timmar att köpa cigaretter? Den låg 50 meter ifrån oss, den där kiosken. Men jag stod där i 2 timmar helt så här bara fastfrusen på platsen. Och kände någonting som jag aldrig hade känt i hela mitt liv. Är ni med? Och jag kände någonting varmt och någonting vackert och någonting som strömmade emot mig. Och jag stod där och grät. Och när jag kom in så sa jag till mamma då, mamma hade vuxit upp i kyrkan. Mamma hade frikyrklig bakgrund men hade lämnat Gud. Så när jag kom in och berättade för mamma att den där finnen, han stod och spelade gamla sånger. Och de var så vackra, mamma. Då blev hon jättearg. Det var jätteobekvämt. Jag kommer ihåg att hon sa att du får sluta prata om det där nu. Men jag var jätteberörd av det där. Och jag kommer ihåg att jag gjorde några andra möten också med någonting som jag inte visste vad det var. Och det var bland annat en tjej på min skolbuss när jag var 16 år gammal. Vi tyckte att den här tjejen var en ängel. Är ni med? Hon sjöng i kören i missionskyrkan. Och jag kände att alla var ju kär i henne. Hon var ju jättesnygg och fantastisk och sådär. Men jag hade inte en chans. Jag visste att jag spelade helt i fel liga. Vet ni vad vi snackar om? Man är fel kille från fel familj. Men hon sparade alltid ett säte jämte sig i liksom bussen. Och jag retade henne varenda gång jag åkte buss. Jag ska inte säga vad jag sa. Då kommer ni bli sura på mig här ikväll. Men jag sa allt möjligt dumt, kommenterade hennes kropp och allt möjligt. Och då brukade hon lägga håret bakom örat så här och lyfta upp ett litet finger. Och så började hon predika Jesus för mig. Och jag sa alltid till min bror att hon är så sexy när hon gör det. Alltså. Hon är så fantastisk när hon gör det. Men så var det ju inte bara det, utan det kom ju ut något ur henne när hon predikade Jesus. Som rörde vid min kropp. Jag kommer väl ihåg, det var som radioaktiva strålar. Grejer som bara kom ut ur henne. Och jag... Det blev alltid lite yr i huvudet när jag satt jämte henne. Jag vet inte om det var det att jag var kär eller om det var den heliga ande. Men när jag kom till min gymnasieskola så brukade jag skolka första lektionen. För att jag ville bara njuta av den där grejen. Energin som var kring den här tjejen.
Så sa vi då. Idag skulle vi ju sagt atmosfär, eller hur? Men då kände jag att det var en sån energi kring den här tjejen. Så jag stod bakom min skola och rökte och skolkade första lektionen och bara kände att jag måste behålla den här energin som den här tjejen hade. Och det var mina liksom första träffar och möten med det som jag sen fattade var den heliga ande. Och jag längtade efter någonting andligt som jag inte kunde sätta ord på. Och det är massor av er som vet precis vad vi pratar om, inte minst du som inledde här. När man bara längtar efter någonting som man inte kan sätta ord på. Och det är så här när man läser Bibeln, och jag ska göra en liten resa med er nu. Att när Gud skapade oss människor och satte upp den där fina trädgården och Adam och Eva var där, då fanns den där atmosfären eller den där energin och den där kraften mitt där i trädgården. Och Gud gick tillsammans med Adam och Eva i den där trädgården. Och de hade någonting på sina liv som gjorde att de inte ens behövde kläder. De hade alltså andra kläder. De hade en härlighet och en utstrålning och någonting som klädde dem. Och det var en atmosfär. Guds ande var där. Och sen när de syndade och gjorde det enda de inte fick göra, då tappade de det här och förlorade det här. Och sen kommer då mellantiden, och den kan ni ju. Det vi kallar för gamla testamentet. När människorna inte hade kontakten med Gud. Och då bestämde sig Gud för att han kom igenom någon han valde ut. Och det kunde vara en domare vid viss tid, det kunde vara en kung eller en profet. Och så kom han igenom den här som någon slags orakel. Så han använde någon eller kom på någon med sin heliga ande. Och så gick man till den människan och frågade Gud genom den människan. Eller man gick till den människan och fick ett mirakel eller ett under. Och jag ska läsa en sån text för er. Är ni med? Ifrån Domarboken kapitel 14 om en kille som heter Simson. Det är en kille som aldrig blir vuxen. Och vi läser i det 14 kapitlet. Är ni med? Om ni har en bibel så får ni gå dit. Och då står det så här att han gick ner till där filisterna bodde. Det var ett annat folk som bodde nere vid Medelhavskusten. Och då står det i vers 5 så här att Simson gick med sin far och mor ner till Timna. Men just när de kom fram till vingården, jag läser från kapitel 14 i Domarboken och vers 5. När de kom ner till vingårdarna vid Timna så kom ett ungt lejon rytande emot honom. Och då står det så här, vers 6. Då föll Herrens ande över Simson och han slet sönder lejonet med bara händerna som om det vore en killing. Det här är ju en otrolig text. Dels därför att det verkar som att de slet sönder killingar på skoj. Jag vet inte om ni hängde med på det. Men det verkar ju vara så. Han slet sönder lejonet som om det hade varit en killing. Det säger ju indirekt att det här håller de på med ibland, killarna. Eller? Det tror ni inte. Men nu så sliter han sönder ett lejon. Och när jag läste det där första gången så tänkte jag så här. Det här är en typisk bild på vad som händer när den heliga andes kraft kommer över en människa. Om vi nu tänker bort den här lite, vad ska vi säga, brutala gammaltestamentliga berättelser om en man som blir övernaturligt stark och sliter ett lejon i stycken, så är det ändå så att när den heliga ande kommer till en människa så förvandlas vi. Vi får övernaturliga krafter. Vi blir någon annan. Eller ska vi säga att man kommer tillbaka till ursprungstillståndet. Man blir den man var tänkt att vara. Man blir den man var innan Guds ande försvann ifrån trädgården och Adam och Eva. Och lite senare så står det att när Simson kommer tillbaka till samma plats, och vi läser i vers 8, så gick han in och tittade på det döda lejonet. Och då står det i vers 8 så här att det fanns en bisvärm och honung i lejonets kropp. Och han skrapade ur honungen med sina händer och åt av den medan han gick. Och så kom han till sin far och sin mor och så åt dem också. Men han talade inte om för dem att de hade skrapat honungen ur lejonets kropp. Och det var nog bra, va? Men det här är ju en helt sanslös berättelse. Hur många håller med om det? Men det finns något spännande med den här berättelsen som jag ska försöka att lägga ut för er idag och förklara för er idag. Och det är det att i den här mellantiden, när Guds ande bara kom över en människa, eller när Guds ande använde en människa och de andra inte kunde få kontakt, så fanns det ju en plan. Profeterna och judarna talade om att det skulle komma en messias, en återställare.
Någon som skulle återupprätta mänskligheten igen. Och när Jesus Kristus kommer så vet ni att han kommer ur Judas stam. Och i Bibeln så finns det en profetia där Jakob profeterar över sina söner. Och då säger han att Juda är som ett lejon. Och Juda lägger sig ner som ett lejon. Och i Uppenbarelseboken så citeras det om Jesus. Och där kallas han för lejonet av Judas stam. Så när Jesus kommer så är han ett lejon som ryter. Är ni med? När Gud kommer till jorden igenom Jesus Kristus och uppenbarar sig själv då för oss, så är det ett lejon som ryter och ett lejon som segrar över ondskan och djävulen och mörkret. Och när Jesus dör på korset, då får vi del av den heliga ande igen. Därför är det döda lejonet nästan en profetisk bild på Jesus. Därför att lejonet var tvunget att dö för att vi skulle kunna skrapa ut honung och få någonting sött som den heliga ande är. Och det här söta som kommer ur lejonet, ur Jesu Kristi kraftfullhet, det gör oss starka. Och när vi talar om den heliga ande så är det någonting sött och någonting underbart som vi får uppleva. Men det är också någonting som gör oss jättestarka. Får ni tag på det? Så lejonet behövde dö för att vi skulle få tag på honungen, för att vi skulle få den heliga ande. Det är en märklig berättelse, men det finns mycket i den. Och när sen Jesus Kristus kommer då, för vi tror ju på en treenig Gud. Vi tror ju på Gud Fader som skapar världen och allt vad vi har omkring oss. Och sen uppenbarar han sig då i Jesus, sin son på jorden. Och så återställer lejonet allting. Han dör, han ger sitt blod, men inte bara det. Utan när han återvänder så sänder han den helige ande. Och den heliga ande kommer och bor hos oss. Och när vi tar emot den heliga ande, och jag kommer ihåg när jag gjorde det, då var det som att jag åt honung. Jag fick någonting sött, någonting underbart här inne. Någonting som det där jag kände som kom ut ifrån den där tjejen. Det där jag kände som kom ut ifrån den där dragspelaren. Det kom plötsligt in här och satte sig här. Och blev varmt och gott här inne och smakade gott. Men det gjorde mig också stark. Och det gjorde mig till någon helt annan. Jag brukar säga att den bästa rehab man kan få uppleva är den heliga andes kraft. Är ni med? Det ingen psykolog kan göra, det gör den heliga ande. Det är ingen läkare, det är inga piller, det är inga advokater kan göra, sa vi igår. Det gör den heliga ande. Och när man får den heliga ande och den heliga andes kraft, då blir man stark som ett lejon. Men man njuter också någonting sött och någonting underbart. Och när jag ska förklara och beskriva den heliga ande så brukar jag alltid säga, precis som Simson, han hade en gåta på sitt bröllop. Och svaret på gåtan var att från den starke kom det sötma. Ur den starke kom det någonting som var sött och gott. Och jag tror att det är så att när Gud upprättar oss så upprättar han oss tillbaks till ursprungstillståndet. Tillbaks till gemenskap med den heliga ande. Är ni med? Och nu är det så här att om jag ska förklara någonting om den heliga ande ikväll så brukar jag alltid säga så här att anden är människans ursprungselement. Det är därför vi söker efter den heliga ande. Och om du är här ikväll som kallar dig för sökare så ska jag berätta för dig vad det är du söker efter. Du söker efter den heliga ande. Du kanske inte vet det, men du söker efter det som var i den där fullkomliga trädgården innan vi gjorde dumheterna och gjorde uppror och Guds ande lämnade oss. Och det finns någonting nedlagt i oss som längtar efter att få komma tillbaks till Gud och till ursprungstillståndet. Vi längtar efter den heliga ande. Kanske har du aldrig kunnat sätta ord på vad du längtar efter. Låt mig hjälpa dig då. Det du längtar efter är Guds härlighet, Guds närvaro och den heliga ande. Och det är så fantastiskt alltså att när man då får uppleva det så blir det, då blir det både sött och starkt på en enda gång. Och jag kommer ihåg att när jag var på gymnasieskola en gång och skulle förklara det här med den heliga ande så försökte jag säga att det finns många i våran skapelse, djur och sådär som kan hamna i fel element och då funkar det inte. Eller hur? En fisk som du slänger upp på land funkar inte. För den är inte i sitt element. En örn som du sätter in i en hönsgård funkar inte i en hönsgård. Han kommer att ha ihjäl resten av hönorna. För han är i fel element. Är ni med? Ett lejon på zoo är i fel element. En haj i ett akvarium är i fel element. Det blir synd om de andra fiskarna. Är ni med? Så att det kan bli helt
helt tilt ibland, helt fel ibland. Det blir liksom, det funkar inte därför att vi är i fel element. Och när en människa hamnar i fel element, då söker den desperat och sparkar i alla riktningar, precis som en fisk på land. Precis som en örn i en hönsgård, är ni med? Precis som en haj i ett liksom akvarium. Och det är därför vi gör allt det som Sebbe berättade om igår. Då försöker vi att hitta tillfredsställelsen och det söta och det starka genom kokain och genom fester, eller hur? Genom alkohol och genom liksom kanske, vi prövar alla sorters sex. Vi liksom prövar allt vi kan pröva. Och vi går till ytterligheter därför att vi sparkar, därför att vi är i fel element, därför att vi är en fisk på land. Och man kommer aldrig att komma rätt med sitt liv förrän man kommer in i sitt riktiga element. Och det elementet är den helige ande och den helige andes närvaro. Är ni med? Och därför så när jag ska försöka förklara om den helige ande, så är det egentligen någonting som är jättenaturligt för dig. Och så var det för mig. Alltså, jag växte inte upp speciellt kristet. Men det ska ni veta, att när jag mötte den helige ande, så stod jag bara och storgrät och kände att jag hade kommit hem. När jag var 11 år och stod utanför den där kiosken, så visste jag bara att det här, det är gott. Jag visste när jag satt jämte den där tjejen på bussen som jag alltid drev med, att hon har någonting som jag vill ha. Och det som kommer ut ur henne är rent och vackert och gott. Och jag skulle vilja säga det till er allihopa här ikväll, att du ska inte värja dig för någonting som känns hemma. Utan att komma till den heliga ande, det är en väldigt igenkännande känsla, trots att du kanske aldrig har haft det. Därför att du är skapad för det. Så det är liksom, man känner igen någonting instinktivt, därför att det är mitt element. Man upptäcker, men det är ju här jag är hemma, det är ju här jag är hemma egentligen. Och det var så att när jag kom in i kyrkan, så tyckte jag jättemycket kyrkan var konstigt. Jag tyckte det var konstigt, folk sa amen på fel ställe och rätt ställe. Och de skrek halleluja, de hade konstiga frisyrer och, är ni med? Och de hade konstiga kläder. Och en del hade flaggor och en del gjorde allt möjligt, är ni med? Och jag fattade inte det där. Men det var någonting i atmosfären som kändes kanon. Och du måste inte fatta allting, för vi är väldigt olika. Vi kommer från olika ställen på jorden, eller hur? Vi kommer från olika bakgrunder. Vi är olika nationaliteter, men det ska du veta, att det finns en gemensam nämnare för alla människor. Om de kommer från Uganda eller Norge eller Schweiz eller Sydamerika. Och det är ursprungstillståndet, den helige ande. Där kommer alla hem. Är ni med? Kan någon väcka grabbarna på första raden? Där bara skaka liv i dem. Lyssna nu, sitter ni och somnar nu, så kommer jag att göra bort er hela kvällen. All right. Nej, tuff natt, jag vet. Ungdomskonferens och läger och grejer. Massa tjejer man ska kolla på och allt möjligt liksom. Jag vet, en tuff natt, det blir tufft. All right, är ni med? Man behöver vrida upp temperaturen lite grann. Jag ska försöka förklara det här. Man upptäcker egentligen inte att anden är borta förrän saker och ting inte funkar. Är ni med nu? Jag ska ta en liten bild. Det var en gång en pilot tillbaka i andra världskriget som fick en massa råttor i sin cockpit. Ja. Han körde P-51. Ett amerikanskt stridsflygsplan, och han hade en massa råttor och grejer i sin lilla cockpit där framme. Och de här satt och tittade på han, stora råttor, och han var ju långt upp i luften och han tänkte, det här går ju inte. Och så bär råttorna och gnaga på kablar och slangar och grejer, och nu blir han livrädd. Jag kommer att störta. Så då ringde han ner till basen och sa, vad ska jag göra? Jag har ju liksom råttor där uppe. 3 stycken stora, feta råttor. Och det var ingen som visste vad de skulle göra. Men det var en gammal pilot från första världskriget som hade varit med om samma sak, att råttor hade krypit in i hans plan. Så de satte honom på mikrofonen och sa, lyssna noga nu. Vänd nosen på planet och styr upp emot solen. Bara lyft planet mot solen. Okej, så det gör han. Börjar att styra upp emot solen. Och så frågar då den här gamla piloten nere från liksom, basen då via högtalaren här, att hur är det med dina råttor?
Jo, de har slutat att gnaga nu. Nu sitter de här tre råttorna och tittar på honom. Han styr upp emot solen. Och så plötsligt så ser han hur en av råttorna tippar över och börjar skaka. Han säger en av dem har trillat över nu. Han sparkar med ena benet. Jag vet inte vad det är. Du förstår, han får inte luft. Säger de nere på liksom basen. Du har styrt så långt upp nu så han tappar syret. Han klarar inte det. Sätt på dig syrgasmask så han drar på sig en sån. Och fortsätter att styra upp. Och då trillar ju den ena råttan efter den andra. Och till slut så ligger alla råttorna där och skakar och dör. Men när han styr ner planet lite, då är det en som kvicknar till. Så han måste upp igen för att få dem riktigt att dö. Och nu har en del av er redan fattat bilden här, va? Vad gör man när man har fått råttor i sitt plan? För det händer med mellan varven. Man styr upp emot solen. Man lyfter sina händer, man lovsjunger Jesus Kristus. Man låter sig fyllas med den heliga ande och Guds kraft. Då tippar nämligen råttorna över och dör. Man besegrar inte demonråttor och ondska, hör ni det nu? Genom något annat än att styra rakt in i Guds härlighet, rakt in i ursprungselementet, rakt in i Guds tillstånd. Får ni tag på det? Så om du har mycket råttor, va? Om det har blivit mycket råttor i ditt liv och det har blivit mycket liksom kaos i ditt liv, då är det inte så att du ska börja slå ihjäl råttor. Du ska styra planet mot solen. Du ska lyfta rakt upp istället, eller hur? Och in i Guds atmosfär. Mer av den heliga ande, mindre av ondska. Mer av helig ande, desto mer dör det onda. Så enda sättet att besegra det onda, det är mer av det goda. Är ni här idag? Det är mer av den heliga ande, mer av Jesus Kristus. Och jag brukar alltid säga det att man upptäcker egentligen inte det där att alltså, en del av er, jag får bara säga det här nu, en del av er som har vuxit upp i vackra, fina, kristna hem med föräldrar som ber och sådär. Ni tar någonting för givet som du inte får ta för givet. Det finns en atmosfär i ditt hem eller omkring dig som kanske saknas någon helt annanstans. Men det funkar, grejer funkar hos dig. Därför att det finns en atmosfär av den heliga ande. Men de funkar plötsligt inte längre. Och då undrar du varför det inte funkar. Det funkar inte därför att du inte har fyllt ditt hem med heliga ande. Det funkar inte därför att temperaturen har sjunkit. Och jag brukar säga det att så här är det för oss när vi har våra festivaler och vi är ute och liksom predikar och blinda ser och döva hör och allt det där. Det är därför att temperaturen har vridits upp. Och det är en stark atmosfär av den heliga ande. En stark energi som går ut ifrån Gud. Men när det där sjunker undan, då funkar ingenting av det där. Sjuka blir inte friska, demoner far inte ut, mirakel sker inte längre. Men det är därför att det finns en avsaknad av närvaro och atmosfär. Är ni med? Så styr planet högt, så löser sig allting. När jag har det riktigt tufft och känner att nu är det tufft, alltså nu får inte jag ordning på mitt liv, då vet jag att det finns inga sådana här mänskliga lösningar på det. Ibland löser man inte missförstånd i relationer genom att prata och prata och prata. Man behöver bara kliva in och sjunga ett par lovsånger och be lite grann. Så kommer en atmosfär som man tittar på varandra efter en stund. Jag och frugan undrar, vad var det vi bråkade om? Det var ju löjligt alltihop, därför att nu är vi i rätt atmosfär, i rätt element. Är ni med? Jag har tonårsbarn hemma, 3 tonårsbarn hemma. Jag brukar väcka dem ungefär som jag väcker er. Är ni med? Passa er för att somna nu, då kommer jag skaka liv. Så jag har 3 tonårsbarn där hemma, de är 18 och 17 och 16. Jag menar, ibland når inte jag dem, men då vet jag att vad jag behöver det är att be. Och när jag ber och fylls av den heliga ande och fylls av Guds kärlek, då är jag på rätt våglängd med dem direkt. Och det är likadant som pastor i min församling. Om jag märker att jag når inte fram eller jag får ingen bra kontakt eller det blir relationsstörningar, så löser man oftast inte det genom en massa diskussioner och prat. Man löser det med mer av helig ande och mer av atmosfär. Våra kyrkor har jag skrivit ner här, behöver bli som växthus. Så att vi kan odla meloner i Stockholm. Vad menar du med det? Ja, men en del säger så här, ja men alltså blinda som hör, blinda som ser, döva som hör, krymplingar som springer. Det händer ju bara i Afrika och Asien och sådär, men det händer ju inte här. Jo, om vi bara får ordning på växthuset,
Och vrider upp temperaturen så kommer det att växa både bananer och meloner även i Stockholm. Vi måste få upp temperaturen. Ni vet, det tog ju en liten stund innan du började hålla med mig. Du var ju lite stel i början, men nu börjar du hålla med. Det kallas för temperaturförändring. Är ni med? Och fortsätter jag 10 minuter till så kommer det bli varmare här inne i rummet. Plötsligt så växer det meloner i ditt hjärta, bananer i ditt hjärta. Är ni med? Allt kan hända. Är ni med här ikväll? Och grabbarna är vakna också. Hej, tjena. Hallå, jag kommer hålla er igång så här. Är ni med? Kyrkan måste bli ett växthus där den heliga andes kraft är jättestark. Och våra liv måste bli som det här planet som vi styr upp emot solen hela tiden. Och när vi är där, då funkar allting. Jag brukar säga så här, att ta emot Jesus Kristus till frälsning, det är som att komma hem. Det är som att komma hem ungefär. Jag hade en farmor, vi har våra olika upplevelser, men jag hade en farmor nere i Österrike som var det finaste som finns. Hon lever fortfarande, hon är 93 år nu. Och när hon ringer mig så blir jag helt varm i hjärtat. Hon har sådana här klara dagar och lite oklara dagar. Men när hon har klara dagar, då rinner tårarna på mig. Det finns ingen som kan prata med mig och få mig att känna som min farmor. Där hade jag en fristad när jag var liten. Där hade jag vackert, där fick jag uppleva någonting vackert. Och jag säger så här, att bli frälst, att komma till tro på Jesus Kristus. Att tro på det som hände på korset när lejonet dör. Eller hur? Att tro och ta emot förlåtelse och ta emot honungen, ta emot den heliga ande. Det är som att sätta sig i farmors kök. Så upplevde jag det under hela min uppväxt, barndom och tonår. Att när jag kom till farmors kök och satte mig ner där så var jag trygg. Jag var hemma. Åh, vad skönt det var att vara hos farmor. Och att bli frälst och komma till tro, det är en sån typ av känsla. Jag kan bara släppa ner axlarna. Jag behöver inte kämpa längre. Jag har kommit hem. Och känns det inte så, då är det inte den heliga ande. Men känns det så, då är det den heliga ande. Så om du undrar hur du ska veta om du verkligen möter heliga ande, så är det den typen av hemkänsla som kommer. Jag är hemma nu. Men sen finns det då nästa steg, det som vi brukar kalla för dop i heliga ande. Ni vet, Jesus han är ju väldigt tydlig med att vi ska ta emot ett dop i heliga ande. När han lämnade lärjungarna så sa han, det stannar kvar i Jerusalem. Så ska ni bli döpta i den heliga ande. Johannes döparen sa att jag döper er med vatten. Men han som kommer efter mig, Jesus, han döper i heliga ande och eld. Och Jesus verkar ha någon slags lavaström. Någon slags flod av eld som han döper människor i. Och då brukar jag tänka så här, vad är dop i den heliga ande? Jo, dop i den heliga ande, det är som att dra på sig någon slags rymddräkt. Så plötsligt har vi himlens atmosfär och Guds rikes atmosfär i den här dräkten. Och vi kan gå mitt i djävulens territorium, är ni med? Och vara insvept i växthustemperaturen. Så att även om vi är i iskyla, är ni med? Vi är liksom där det inte ska fungera, så har vi rymddräkten på och allt fungerar för oss. Och ett dop i helig ande, det är att man blir påklädd atmosfären. Den blir permanent, man får handskar, mössa, skor, byxor, skjorta. Där man är insvept som i en rymddräkt alltså. Och det är lite så Bibeln säger det, att vi är gäster, vi är främlingar, vi är aliens. Står det i den engelska Bibeln, här på jorden. Vi är faktiskt det. Vi tillhör ett annat rike. Och vi har tagit emot någonting annat som gör att vi kan leva på ett sätt som inte andra kan leva på här. Vi är starka. Och vi har någonting oerhört starkt i våra liv när vi har tagit emot den här kraften. När jag fick uppleva den heliga andes dop så kom jag väl ihåg att det var en sån otrolig drastisk skillnad i mitt liv. Så att när jag pratar om det så blir jag väldigt sån där som jag nästan vill gråta. Jag blir väldigt rörd varje gång jag pratar om det. Därför att det var som natt och dag när jag tagit emot dopet i den heliga ande. Det jag kämpade med innan, plötsligt gick det bara att lägga av med. Därför att det fanns en atmosfär och en kraft som jag var insvept i som gjorde att jag kunde säga nej.
Och jag hade inte haft kraften att säga nej innan. Men med den här rymddräkten på, eller med den här atmosfären på, så gick det att säga nej. Och det var allt möjligt. Alltså, en grej som jag alltid brukar prata om, och du får tycka vad du vill om det här nu, men jag växte upp med att ljuga. Jag ljög om allt. Från det jag var 4-5 år tills det jag var 19 år. Och jag ljög så mycket så jag visste inte vad som var sanning och vad som var lögn. Är det någon som vet vad jag pratar om? Det var som att jag byggde, nej det är ingen som vågar erkänna det ikväll, men det gör ingenting. Men jag ljög om allt. Jag ljög så mycket så jag visste inte vem jag hade ljugit för. Det är ju jättekomplicerat livet. Och jag ljög och jag ljög och jag ljög och det var liksom, det bara satt djupt. Och när jag blev döpt i helig ande så gick det inte att ljuga längre. Kan du tänka dig? Jag försökte ibland och jag lyckades ibland, men direkt så var jag tvungen att säga, jag ljög. Och det blev så pinsamt för mig. Jag jobbade på ett företag där jag ljög för min arbetsgivare och så stod jag framför min arbetsgivare, det var en kvinna, och så sa jag ljög. Vad ljög du om? 3 grejer. Och så bara backade jag kassetten och bekände där och då vad jag hade ljugit. Och då sa hon, du är gullig du. Hon var inte någon kristen och kändes inte alls bra att hon kallade mig för gullig. Men så, okej. Och jag hade bland annat ljugit om min ålder för att få högre lön. Och nu sa jag hur gammal jag var och då sa hon, du ska få samma lön bara för att du är så gullig. Är ni med? Det gick inte längre, det gick inte att ljuga därför att jag hade fått på mig en annan dräkt. Är ni med? Andra grejer, alltså, jag kommer väl ihåg, jag kunde inte sova på nätterna för jag hade panikångest. Jag vaknade på nätterna och slog nävarna i väggen och gick in på brorsans rum och jag och brorsan brukar sitta och lyssna på musik och sådär. Det var någon sån där tyst pakt vi hade att båda visste att nu var det för. Så då satt vi på hans säng och lyssnade på musik. Men, och så frågade vi, hur är det? Är det bra eller? Typ, ni vet, sådär som tonårsgrabbar gör när de inte kan erkänna. Så satt vi så i flera timmar. Därför att det var en sån otäck atmosfär i vårt hem. Och speciellt på ett ställe där vi var på västkusten där de tog väldigt mycket droger. Så var det en sån fruktansvärd atmosfär i det här huset. Och så kom jag ihåg att när jag hade blivit insvept i den heliga anden, när jag blev döpt i den heliga anden, så räckte det att jag sa en gång, i Jesu namn. Så bara försvann allt det där. Det fanns en atmosfär som jag blivit insvept i som hjälpte mig att vinna. Och vinna seger. Och jag kan fortsätta att berätta story efter story efter story. Det som ingen terapi kunde göra, det gjorde Jesus. Och jag hade en ungdomspastor som sa till mig så här, och jag har berättat om det så mycket, en ungdomspastor som sa så här till mig. Du, sa han, han sa så här, du är riktigt skadad pojk. Och jag tyckte det lät kul först, jag sa, hoho. Det är jag. Och då sa han, nej du fattar inte, du är ordentligt skadad. Och då blev jag lite sur. Och när han sa det för tredje gången, då vill jag slå honom. Men då sa han så här, så du behöver bli döpt i helig ande. Och så behöver du tala mycket tungor. Och jag tänkte, alltså tala tungor, hela den grejen. Det är ju fanatiskt, eller hur? Men när jag blev då döpt i helig ande och fick börja tala i tungor, använda ett sånt där hemligt språk till Gud. Så sa den här ungdomspastorn till mig, du är så skadad så du behöver be i tungor ungefär 2 timmar om dagen. Och jag tänkte, när ska jag göra det? Men det började jag göra när jag körde bil och när jag städade. När jag var ensam så började jag be i tungor. Och när jag gjorde det så förändrades hela jag. Mina tankar förändrades. Allt förändrades. Det var jättemycket som jag tyckte. Det var sådana skumma grejer. Jag gillade när det luktade blod. Och jag kommer ihåg att han sa till mig, men du är sjuk, sa han. Så där får man inte. Jag gillade när folk blev rädda. Om jag lyckades skrämma dem och sådär. Han sa, det där är sjukt, det där måste du komma till ordning med. Och allt möjligt. Men det var ingen psykolog som gjorde det.
Det var bön i tungor som gjorde det. Och jag kan stå här och berätta för er idag att när jag började be i tungor i flera timmar, då försvann en massa sjuka beteenden och sjuka grejer ifrån mitt liv. Är ni med? Alla möjliga skumma grejer, det bara försvann ut ur mitt liv när jag bad i tungor. Och därför säger jag alltid det till alla våra nykristna, alla som är nya. Du behöver bli döpt i den heliga ande, du behöver få börja tala i tungor. Och så behöver du få be i tungor många timmar om dagen. För då fixar sig allt. Det är en kanonrehab. Allt ordnar sig när du ber i tungor. Är ni med? Ja. Därför så tror jag att det är så här, va? Att man kan ju ta någon slags frälsning light. Och det är många som predikar sånt idag. Men någon slags light, liten frälsning liksom, där man glider in i kyrkan och gör minsta möjliga. Eller så får man en dunderfrälsning. Hela grejen, hela paketet. Radikal frälsning. Där Jesus förlåter mig min synd och jag fylls med den heliga ande. Och börjar tala i tungor och lovsjunger Gud med lyfta armarna. Och gör ungefär allt det som inte svenska samhället ställer upp på. Men den blir det ordning på. Då blir det på riktigt. Då ändras allt. En radikal, total omvändelse och frälsning och förvandling. Är ni med? All right. Jag har några saker till jag skulle vilja berätta för er. Att när man vrider upp temperaturen, då händer det så mycket som man aldrig ens behöver ta upp i bön eller be Gud om. Det bara händer. Jag kommer ihåg när jag började höra sådana här liksom ljud när jag hade möten. Det började knaka och poppa. Och då var det höftkulor som kom rätt och ryggar som rätades ut. Och jag kunde höra ljuden därför att det var en sån stark atmosfär och energi av den heliga ande. Är ni med? Jag kommer ihåg när den heliga ande vreds upp och relationerna i min familj och min släkt bara förändrades. Jag behövde inte göra någonting utan jag behövde bara sitta där och det hände. Och jag har så mycket sånt som jag skulle vilja dela med dig. Jag kommer ihåg sen när jag började ha möten och började liksom predika. Och det var en kille som hade en fot som var missbildad. Så de hade byggt en specialsko till den där foten. Och när han satt och lyssnade på mig så blev foten normal. Så den fick inte plats i skon längre. Och det var inte så att vi bad för honom utan plötsligt så växte bara den där foten rätt. Foten var missbildad alltså. Men den bara växte rätt så att han fick ta av sig skon för foten passade inte den här handikappsanpassade skon längre. Och det hände bara. Det bara blev så därför att vi var i den heliga andes kraft. Jag kommer ihåg när ben som var snurrade åt fel håll bara snurrade rätt igen. Eller klumpfötter krympte mens jag predikade. Därför att atmosfären och energin och kraften kom. Och nu kan jag fortsätta berätta hela natten här. Jag tror så mycket på den helige ande och den helige andes kraft. Jag tror att det är lösningen på allt. Desto mer vi vrider upp temperaturen, är ni med? Desto mer vi får värme i växthuset, kyrkan. Desto mer du styr ditt plan upp emot solen. Desto mer löser sig allt av sig självt. Det du inte kan lösa, det löser den helige ande och hans atmosfär. När jag inte har nått fram, jag glömmer aldrig det, jag nådde inte fram till min dotter. Jag hade min dotter med mig här om kvällen. Jag nådde inte fram till min dotter under en tid. Och min fru sa till mig hela tiden, men du är för brutal, Johannes. Det är en flicka. Ja, vad menar du? Ja, men du ser det inte själv, men du är en stor buffel. Ja, men alltså, och jag, det är så. Man är vad man är, ganska mycket färgat av det man har vuxit upp i. Och jag nådde inte fram. Det kvittade vad jag sa, så låste det sig mer. Och till slut så kände jag som pappa att det här går ju inte. Det här är ju min älskade dotter. Jag når inte fram till henne. Vad ska jag göra? Och då blev jag förtvivlad. Och då grät jag faktiskt in i sängkammaren och sa till Maria, fattar inte, du behöver bara säga några ord så har du hennes hjärta. Hon öppnar sig. Jag når inte fram. Nej, jag ser det, Johannes. Men gör det du är bäst på då. Då visste jag direkt. Så jag klev upp 5. Och la mig vid en köksstol. Och gör det som jag gör bäst.
För du vet, jag är inte pastor i första hand. Eller evangelist eller missionär eller allt ni kallar mig för. Jag är bedjare. Jag älskar bönen. Och jag älskar närvaron av den helige ande. Och timmarna försvinner snabbt när vi går in och är tillsammans med Jesus. Så jag började be för min dotter. Jag bad i timmar. Och vet du, det märkliga var att sen kom jag hem en kväll när jag hade bett några dagar och satte mig på köksgolvet. Och så kom min dotter och satte sig jämte mig och jag sa ingenting. När hon bara öppnade sitt hjärta och hällde ut sitt innersta. Och började prata och tårarna rann på mig och sa, pappa, varför gråter du? Det ska jag berätta för dig när du blir stor. Och idag vet hon det. Idag har jag berättat det för henne. Men när inga ord hjälpte, när ingenting av det jag försökte hjälpte, så gav jag det till den helige ande. Den helige ande kom och tog över. Och när den helige ande tog över, då bara hände det. Och jag tror att det är lösningen på ditt äktenskap. Jag tror att det är lösningen, hör ni det, på anorexiproblem. Jag tror att det är lösningen på bulimi. Jag tror att det är, hör ni mig nu? Jag tror att det är lösningen på självmordstankar. Jag tror att det är lösningen på det mesta. Vrid upp temperaturen. Kom in i växthuset. Kom in i närheten från den helige ande och allt löser sig. Du tror att jag... Du tror att det här är för enkelt. Vet du, det är inte det. Jag har sett tiotusentals människor i de församlingar vi har byggt i SOS bli totalförvandlade bara via andedop och bön i tungor. Genom den heliga andes kraft. Och du får vara precis vem du vill här idag. Jag bryr mig inte om du är liksom journalist för en stor nyhetskanal eller liksom en tidning. Eller du får vara hur mycket humanist och ateist du vill. Mig övertygar du aldrig. För det som samhället inte klarar av, det klarar den heliga ande av hela tiden. Det som, är ni med? Samhället lyckades ju inte att rehabilitera Sebbe Staks. Men den heliga ande gjorde det. Samhället lyckas ju inte att fixa till förortsungarna, men den helige ande kan det. Är ni med? Så att du ska bara lägga ner alla dina kaxiga grejer. Och så ska du förstå att det finns en annan dimension som du inte har förstått dig på än. Men som är ditt ursprungstillstånd och ditt element och det du längtar efter. Sitter du här nu idag och är ateist eller humanist, så utmanar jag dig verkligen. Jag utmanar dig verkligen. Försök att ta dig tillbaks till det som vi kallar för hem. Och hem är Gud. Och hem är trädgården. Och hem är där Adam och Eva var. Och du får tycka precis vad du vill om det. Men när du kommer dit kommer allt bli förklarat. Ditt liv får mening. Du fattar allting. Allt blir bara klart. Jag känner så här ikväll att vi ska be några olika typer av böner här ikväll. Men vi ska ha faktiskt ordentlig förbön för människor ikväll. Så att de får kliva ner i Jesu eldsflod. Jag skulle vilja att unga människor ikväll kliver ner i eldsfloden och blir döpta i helig ande. Får den här rymddräkten på sig. Och kan gå ut och vara helt andra människor. Jag skulle önska att du som längtar efter ett dop i helig ande. Du ska få vara i den där floden. Doppa dig i den där floden. Få de där eldskläderna på kroppen och bli förvandlad för hela livet. Det finns bara den vägen. Jag hade den här lilla storyn också som vi ska avsluta med. Jag brukar berätta den och jag har berättat den så många gånger. Så ikväll när jag upplevde liksom att den helige ande sa till mig att du ska berätta den igen, så kände jag så här, jag kan inte göra det. Jag har berättat den så mycket. Så den har säkert alla hört som har hört mig någon gång. Och så upplevde jag, nu lyder du så gör du det. Så nu gör jag det. Jag hjälpte en liten romsk pojke en gång som var döv och stum. Och jag bad för honom därför att hans pappa grät så förtvivlat och sa att han har inte kunnat gå på någon handikappskola. Han är analfabet. Alla behandlar honom som en idiot. Han var 13 år den här pojken. Men han är jättesmart. Och jag vet inte vad jag ska göra. Och jag tror inte på Gud, men du tror ju på Gud. Det är fint, va? När människor säger, men jag ska tro på din tro. Och så kommer han med den här pojken. Och den här pojken, när pappan berättade, så han kommer aldrig gifta sig. Han kommer aldrig att kunna få ett jobb i vår kultur. Det här var nere i Bulgarien. Han är utdömd. Han är bara multihandikappad romsk pojke i slummen.
Han kommer bli behandlad som en idiot hela sitt liv. Och så grät pappan och så grät pappa. Och så bad jag för den här pojken. Och jag bad innerligt av hela mitt hjärta till den Gud jag tror på. Till den Jesus Kristus som har dött och uppstått. Jag bad innerligt av hela mitt hjärta. Och så stoppade jag fingrarna i pojkens öron och befallde dem att höra. Och han började att höra. Och nu kan du säga så här, ja, hur visste ni det? Det såg vi. Han reagerade som någon hade skjutit med hagelbössan när hörseln kom. Han bara for i alla riktningar. Och så la jag händerna på hans tunga också. Så han började ge ljud ifrån sig för första gången. Han började höra sina egna ljud. Och det var fantastiskt. Alltihop det där var fantastiskt. Men det var inte det absolut mest fantastiska. Utan det var att jag fick komma tillbaks och vara med på hans bröllop. Flera år senare. Och då, mina vänner, då upptäckte jag vad evangelium är för någonting. Jag blev bjuden på ett bröllop med 600 gäster i Bulgarien. Med en ung man som hade sitt eget jobb. Som hade gått i skola och lärt sig läsa och skriva. Som hade värdighet. Som presenterade mig för sin brud. Och frågade om jag ville dansa med henne. Och jag är rätt bra på att dansa faktiskt. Farmor har lärt mig dansa. Men jag tackade nej den gången. Så satt jag mig ner på en bänk. Och så satt jag där och bara grät. Därför att den helige ande gör allt det. Han inte bara frälser. Med Jesu blod förlåter synder och så flyttar han in och frälser och förvandlar. Han gör inte bara det. Utan han ger värdighet tillbaka. Och det var så fantastiskt att sitta och titta på den här brudgummen och bruden när de dansade. Så jag satt och storgrät. Och bara viskade med den heliga ande hela den kvällen. Och han sa till mig så här, titta ordentligt Johannes. För när du är trött och inte vill predika, då ska du tänka på det här. Och när du tycker att allt du säger bara är dumheter, tänk på det här då. Och när du tvivlar ibland, tänk på det här då. Tänk på de här som dansar. Är ni med? Han kunde säga med sin mun till sin brud. Ja, jag ska ta hand om dig. Jag ska leva med dig. Jag ska försörja dig. Fantastiskt. Han kunde höra när hon svarade. Och han kunde dansa med henne där som man. Värdig, upprättad. Det gör bara den helige ande. Den typen av atmosfär, den typen av förvandling skapar bara den helige ande. Och du får tycka att det här är enkla lösningar, men det är Guds lösningar. Och Guds lösningar kommer till oss genom det som vi tycker är dårskap, men som är Guds vishet. Korset. Lejonet dör så att vi kan skrapa honung och äta det som är sött och göra oss starka och bli förvandlade. Vi ska stå upp på våra fötter överallt här. Vi står upp på våra fötter överallt. Nu ska vi göra... Och ni somnar inte, det är fantastiskt grabbar. Det gick bra. Ja, ni kan ge dem en applåd förresten. Tänk, de höll sig vakna. Hela tiden. Ska ni lyfta upp ansiktet emot himlen allihopa? Jag vet att jag har predikat länge, men bara lyft upp ansiktet emot himlen. Om du är en kristen eller inte en kristen, det spelar inte någon roll just nu. Jag skulle vilja att alla lyfter upp ansiktet emot himlen och blundar. För jag vill be för alla här inne. Om du kallar dig för ateist eller humanist eller muslim eller hindu, så vill jag be för dig. Jag vill be för alla här inne. Du är Guds barn. Du är skapad av Gud. Och du längtar efter ursprungstillståndet, vare sig du vet eller ej. Och du längtar efter att komma hem. Och ditt sökande är att få komma hem. Att få komma hem till det som är Gud. Så vi lyfter upp ansiktet mot himlen och så blundar vi allihopa. Så bara står vi där inför Gud. Så vill jag be för er allihopa just nu. Och när jag ber nu så kommer den heliga andes kraft och den heliga andes energi. Den heliga andes närvaro att fylla hela det här rummet. Och Jesus Kristus som dog på korset, som är levande och uppstånden, kommer att gå igenom det här rummet. Och du kommer att se hans händer, du kommer att se hans ögon. Du kommer att se fötterna där spikarna gick in. Du kommer att se sidan där lansen var. Många av er kommer att möta Jesus och se Jesus. Lyft upp ansiktet. Blunda. Och för din inre syn nu
så kan du se hur Jesus går omkring här inne. Fader, jag tackar dig för kraften som finns i den helige ande. Jag tackar dig för den tredje personen i gudomen. Jag tackar dig, far i himlen, för att du sände din son Jesus Kristus till jorden för att dö för oss, uppstå och segra. Men jag vill också tacka dig för att sonen återvände och du sände anden till oss, den helige ande. Tack att vi kan få bli tempel och hus för den helige ande. Tack att vi kan få fyllas av den helige ande. Jag tackar dig för vad du ska göra här ikväll, just nu, när du ska förvandla människors liv, när din helige andes atmosfär ska vridas upp, när din temperatur ska bli starkare. Jag tackar dig för att just nu så stiger temperaturen i hela det här rummet. Och din ande kan bota sjukdomar och din ande kan göra psykisk ohälsa helt frisk. Du sätter människor fria, du gör mirakel. Lyft upp ansiktet emot himlen. Lyft upp ansiktet emot himlen och blunda. Om du finns här ikväll som aldrig har tagit emot den heliga ande, då ska du få göra det ikväll. Då ska du få tro att Gud blev människa i Jesus Kristus och dog för dig på korset. Då ska du få tro att han uppstod ifrån de döda. Och du ska få tro på det som Bibeln kallar för evangelium. Detta är evangelium, att Gud blev människa och dog för oss. Och förlät oss våra synder på det där korset. Och när du tror på det, då kommer den heliga ande till dig och flyttar in hos dig. Det kallas för frälsning. Det är vad vi kallar för frälsning. Det kallas för pånyttfödelse. Den heliga ande flyttar in. Och om du finns här ikväll som känner, jag måste få be en bön om frälsning, om pånyttfödelse. Jag måste få ta emot den heliga ande för första gången i mitt liv. Jag måste få uppleva hur det är att komma hem. Jag vill landa liksom i farmors kök ikväll. Jag vill landa hemma hos Jesus, hemma hos Gud. Lyft upp ansiktet mot himlen, blunda. Jag bryter grupptryck och fruktan och djävulskap här ikväll. I Jesu namn sätter jag dig fri och fatta dina egna vuxna beslut ikväll. Du ska vara modig ikväll. Nu gör vi så här, i Jesu namn så räknar jag till tre. Och när jag har gjort det, då lyfter du upp en hand i luften och vinkar till mig. Om du vill bjuda in den heliga ande för första gången. Om du vill tro på att Jesus Kristus dog för dig på korset. Om du vill ta emot syndernas förlåtelse och heliga ande för första gången. Detta kallar Bibeln för frälsning. Det kallar Bibeln för pånyttfödelse. Och ikväll så kan du få be den bönen. Är ni med? Nu gör vi det här. Vi blundar, vi tittar upp. Vi binder ingen annan, utan vi är vuxna, mogna. Ett, så gör du högerhanden beredd. Två, och på tre så skjuter du upp den. Tre. Kom igen, händer kommer upp här. Håll dem upp. Är det fler? Lyft dem högt upp. Tveka inte. Håll dem rakt upp i luften. Är det någon mer som vill vara med? Jag räknar en gång till, så är det några stycken till som bryter med fruktan och grupptryck. Ett, två, tre. Kom igen. Rätt upp i luften bara med handen. Håll den upp där. En, två, tre, fyra, fem. Det är några stycken händer. Håll dem högt upp. Tveka inte en sekund. Håll dem högt upp. Vinka så här tydligt. Jättebra. Så ska vi också göra så här ikväll. Ni ska få komma fram i en enda stor grupp här om en liten stund. Men ikväll så vill jag fråga, hur många talar i tungor här inne? Lyft upp en hand och vinka. Hur många vet att du ibland så är det andliga gåvor som kommer genom ditt liv. Och du liksom får vara med om övernaturliga saker genom andliga gåvor. Och du bland annat talar i tungor. Vinka till mig, ni som talar i tungor. Okej? Okay? Vad är ni som längtar efter att tala i tungor? Ska ni vinka till mig nu? Alla som längtar efter att få tala i tungor, längtar efter att få bli döpta i den heliga ande, få använda andliga gåvor. Vinka till mig om du längtar efter det. Bara kom igen, det är många händer uppe. Vinka till mig. Nu ska vi göra så att nu ska vi bjuda in båda de här grupperna. Så lovsångsteamet kan komma fram. Så ska vi börja be för människor ikväll. Och det kommer att bli så fantastiskt starkt. Och så fantastiskt underbart. Jag skulle vilja att alla som lyfter upp sina händer nu, om det var på den där första inbjudan att ta emot den heliga ande till frälsning, eller om det var för att tala i tungan, att ni kommer fram här till mig, så formar vi en ring omkring mig här. Kom på en annan gång. Alla ni som lyfter händerna, bara spring fram till mig här. Kom. Kom bara. Snabbt. Skit i allt vad sån där fruktan och grupptryck heter, så kommer ni och ställer. Så gör vi en ring runt mig här. Stor ring runt mig. God morgon. God morgon. Tjena. Välkommen. Kom och ställ er här. Gör vi en ring runt mig här. Kom här. Alla som längtar efter tungotal, alla som längtar efter andedop och alla som har liksom velat be den här frälsningsbönen. Okej, okay? Kom fram. Vi väntar fortfarande. Det var många fler som hade händerna uppe. Bara bli kvar här, så ska jag hjälpa folk. Vänder dem till grannen. Inget larv nu. Folk är ju
Folk är ju snabbare på att respondera på en gymnasieskola än vad ni är här. Är ni med? Det är inte klokt. Så vänder de till grannen, lägger armen omkring grannen och säger, behöver du gå fram? Så går vi fram tillsammans. Och bara hjälper du någon att komma. Om du behöver gå fram nu, om du behöver den här bönen, så kom här. Så bara hjälp dem fram. Ta med dem fram här så ska vi be. Okej. Okay. Om ni tittar på mig nu, ni som har kommit fram. Bara hjälp några stycken till. Jag vet att det är några stycken till som ska vara med innan vi ber. Bara hjälp dem att komma. Bara ta dem vid handen. Lyssna nu. Jag säger det här till lite flickvänner. Om du har en pojkvän som är ihop med dig. Jag brukar alltid säga det här. Och han håller på att larva sig och vill inte riktigt gå med Gud och sådär. Släpa fram honom hit på en gång. Ställ ett ultimatum och säg så här, ska du fortsätta med mig så får du hänga med fram nu. Eller så är det slut. Då ska du säga att han springer fram och blir döpt i helig ande. Det är viktigt alltså. Så vi hjälper varandra. Och det hjälper. Kom igen, vi bara väntar in här. Nu börjar det hända lite grejer här. Kom här. Kom här, kom här. Det är fler som ska vara med, är det inte det? Välkomna. Välkomna. Är det någon mer som ska vara med? Vi ska se här nu ikväll. Vi har ju gott om kapacitet här. Linus, Jonathan, ni är på att undervisa lite andedop och sådär ikväll, va? Ja. Och jag tror jag har fler med mig som kan hjälpa till. Här borta står det några. Helena är ju här ikväll. Det blir ju jättebra. Flera stycken. Så vi kan få hjälp här. Men jag skulle vilja nu att vi börjar så här. Vem av er lyfter upp handen på min första inbjudan ikväll? Kan ni vinka till mig? Kommer ni ihåg? Att ta emot den heliga ande för första gången. Frälsningsbön. Att, vem var det? Vilka var ni som... Tjena, välkommen. Hej. Välkommen. Vem var det som lyfte upp handen på första inbjudan ikväll? Alltså ni kan ju inte ha glömt det. Ni kan ju inte ha glömt det. Men nu ska vi göra så här, för det är inte säkert ens att de är framme här. Vi ska be en bön med allihopa som står här ute. Alla ska vi be en frälsningsbön. Sen ska vi börja undervisa dop i helig ande. Och vi ska få se många bli andedöpta här ikväll. All right. Helena, du är på ikväll va? Du hjälper mig ikväll. Det är bra. Kom du här också. Kom och var med här fram. Kom här. Det är bra. Josie, would you like to help me? I got a Rwandan girl here tonight who's just full of Holy Spirit and fire. Could you help me tonight as well? Come up here. Come up here. Yeah. All right. Vi gör så här allihopa. Lyft upp era händer emot himmelen överallt. Överallt, överallt. Vi ska be en frälsningsbön tillsammans med alla de som lyfter sina händer på första inbjudan. Vi ska be en tydlig frälsningsbön nu så att vi alla bara vet att vi har tagit emot den heliga ande. Titta er inte omkring utan lyft upp händerna och så blundar ni. Överallt, överallt. Och nu ber vi tillsammans och nu ber vi högt och i talkör allihopa. Är ni med? Vi säger så här. Far i himlen. Det är inte speciellt högt. Är ni med? På tyska, på mitt modersmål, så säger man hier wird's nicht durch die Blumen geredet, okej? Okej. Du är så bara ordentligt sprechen. Så nu öppnar du munnen och så pratar du ordentligt och snackar inte igenom grönsakerna, okej? Okay? Lyft upp händerna. Och så säger du så här. Fader i himmelen. Jag tror att du blev människa i Jesus. Ja, säg det tydligt nu. Säg så här. Jesus! Jag tror att du dog för mig. Jag tror på ditt blod. Jag tror att du hade smärtor och ångest. Så att jag aldrig behöver ha det mer. Tack för ditt blod. Tvätta mig i ditt blod. Förlåt mig mina synder. Gör mig ren. Och fyll mig med din heliga ande. Jag tror av hela mitt hjärta. Jag bekänner att du är Herre i mitt liv. Jesus Kristus. Jag vill bli din lärjunge ikväll. Jag vill följa dig. Amen. Amen. Underbart. Jättebra. All right.
All right. Hur många förstår svenska perfekt? Upp med en hand. Då gör vi en grupp med alla ni som förstår svenska perfekt här. Kom hit. Lite segregering en liten stund så att vi får ordning på det här. Är ni med? Jonathan, du hoppar in här, undervisar andedop grundligt. Ta 10 minuter på dig, förklara de olika sorters tungotalen, du vet, förklara rubb och stubb, och så ber vi för det. Okej? Vem av er, which one of you needs this this teaching in English? Could you wave at me if you need a teaching in English, if you want a teaching in English? Anyone? Okay. Are they speaking Farsi or Dari? Farsi or Dari? Farsi. Dari. Do we have anyone that speaks Dari? Do we have a Dari interpreter? You are the Dari interpreter? That's wonderful. Linus. Linus is going to teach. Do you want him to teach in English or Swedish? På engelska eller svenska? English? Okay. So you teach in English. And she interprets the Dari. So we'll make a group for the Dari speaking over here. Det här känns som SOS Church nu. Det känns perfekt. Right here. Linus. Här har din tolk. Okay? Here's your interpreter. So gather around Linus. Okay? And he will teach right here. Baptism. Okay? And you guys are Romani speaking? Okay? Do we have a good interpreter? Okay. Romanska. Romanska. Och vem är tolk? Det är du som är tolk. Kan du både engelska och svenska? Lite engelska, men helst svenska. Helena, kan du ta en undervisning på svenska om dop i helig ande? Kommer du ihåg det, eller ska vi ta någon annan? Ska vi ta någon annan? Okej, har vi någon mer, har vi någon mer med mig här nu från SOS som är snabb på det här? Jag ska titta vad jag har lite här. Har vi någon som är riktigt stark på att undervisa andedop på arken? Som är van vid det, som gör det ofta. Har vi någon som gör det ofta, är van vid det? Du har undervisat andedop mycket. Ja, du har genombrott på det. Ja, men jag frågar nu för att det är så här att det finns människor som har en gåva och ett genombrott på andedop. Känner du att du har det? Ja, men lite frimodighet, är det så? Nej, men har du undervisat andedop ordentligt och du vet du kan det ordentligt och så. Bra, kom igen då Joshua. Då får du, Joshua kommer att undervisa och du tolkar. Så då gör vi en grupp här. Romani speaking group right here. Slava Edeblevski. All right, underbart. Och nu ska vi göra så här att vi ska fortsätta nu, för när vi börjar lovsjunga nu så tror jag att det är så att mens vi håller på och undervisar och ber för människor, mens vi lovsjunger nu, så vrider vi upp temperaturen rejält. Är ni med? Lyft upp era händer emot himlen. Jag tror att det kommer att börja knaka i ben och ryggar, och höfter kommer att komma rätt, och knän kommer att bli helade, och nackar kommer att bli helade, och ryggar kommer att bli helade, därför att andens temperatur vrids upp och andens vind blåser igenom. Lyft upp era händer mot himlen. Vi gör det här till en mirakelplats nu. Börja be. Ropa ut till Gud. Jag känner mig så hemma här nu, så jag kör på som jag vore hemma i SOS Church ikväll. Tack Linda för att du ger mig den friheten. Bara lyft upp era händer och be. Ropa ut till himlens Gud. Det är för att det kommer en atmosfär som bara fyller den här platsen nu. Helig ande, kraft, liv kommer i strömmar emot dig. Du känner det på kroppen. Du känner det i händerna, du känner det i ansiktet, du känner det i magen. Du känner det på insidan, du känner det levande vattnet pålar och hoppar. Helig ande. Kan du börja undervisa? Joshua, gör du en liten grupp. Du kan ta dem i något hörn när du hör ordentligt. Ta med dem då. Ja. Häng på här. Look at this. Underbart. Tack Jesus. Kom här Elena. Kom. Jag vill ha din hjälp. Du behöver inte vara orolig. Jag bara vet att vi ska förlösa helande över människor här ikväll nu. Massor med helande. Kom.
Sträck upp era händer mot himmelen. Helena ska be för, då kommer den heliga ande komma över er och röra vid er. Kraft kommer att komma på er. Far, jag bara tackar dig, Herre. I Jesu namn, du kommer hela, Herre, ditt folk. Tack, Herre, för att du kommer hela höfter, Herre. Halleluja. Kori alla la basante. Halleluja, kori alla la mando, do ba kori alla la mande. Shiri alla la mando, do ba kori alla la basante. Kori alla la basanto. Halleluja, scenda alla la kori alla la basante. Halleluja, kere de batata alla basanto. Coria la lavashante de de bacoria la lavashante cora bara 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 biri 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 bari biri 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 bari biri bari biri bari biri bari biri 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 biri. Om du är sjuk i din kropp, rusa fram och ställ dig här nu. Om du behöver förbön för din sjuka kropp eller för din trasiga själ, kom och ställ dig här framme. Kom. Massor med kraft. Vi vrider upp temperaturen. Massor med kraft här ikväll. Helande och frihet. Josie, are you ready? Come here, come here. Josie is powerful praying for the sick. And her team will help out here. Stella, you want to help out? You guys want to help out? Come up here. Come up here, help out. We're going to pray for people. We're going to lay hands upon people. But come here, Josie. Come here. The power of God is going. Okay? How many of you understand English? Is it okay if I speak in English a few minutes? Förstår alla engelska någorlunda? Vi försöker lite. Josie here is my co-worker in SOS. And she's just powerful, powerful, believing in the supernatural and healing and miracles. So she's going to pray. And then we are going to lay hands upon you and just minister healing to you. So let's pray, Josie. Father God, I thank you, Jesus Christ, oh God, I thank you for what you did on the cross, Jesus Christ, oh God, you died on the cross for our sickness, for our sins, oh God, you died on the cross, you say, it is finished, it is done, oh God, so this day, God, I declare the power of healing upon this room, Jesus Christ, oh God, Almighty, abound away the headaches, abound away, oh God, the lives of the enemy, abound away the sickness that's been binding people for so long, God, I declare breakthrough in this room right now in the name of Jesus Christ, oh God. So I pray right now, God, all the headaches, oh God, all the pain in the back, oh God, they'll be gone right now in the name of Jesus Christ, oh God Almighty. So I declare right now the power of the Holy Spirit, the power of healing, will touch the men and women in this room, oh God, from the top of the head, the bottom of their feet. I declare, team, can you move around and stop for people right now? India, can you tell them? Yeah, let's do like this. We ask each and every one specifically what we are praying for, and then we are praying short prayers, and then we move them into healing. All right, move them in. If it's physical, move them into healing. And if it's emotional, you take your time and deliver word of knowledge and words of wisdom and prophesy whatever you need to do. Okay, so nu börjar vi be för människor allihopa här. Bara börja be för människor, och vi ber korta böner. Är det fysiska sjukdomar, så hjälper vi dem att röra sig in i ett helande. Ni vet vad jag menar med det. Vi får det att hända. Vi rör dem in i helandet. Är det själsliga saker, då tar vi tid. Och så ger vi kunskapens ord och visdomens ord. Och vi bara hjälper vi till här och betjänar människor. Please, please, let's go for it. Let's go for it. Let's worship. Let's worship. Amen. Let's take it to the next level. Come on, let's worship. I believe, I believe.
is moving here in front of me, moving here in front of me. The one who made the deaf to hear is silencing my every fear, silencing my every anxiety. The one who made the blind to see is moving here in front of me, moving here in front of me. The one who made the deaf to hear, he's silencing my every fear, silencing my every fear. I believe in you, I believe in you. You're the God of miracles. I believe in you, I believe in you. You're the God of miracles. Fresh. The one who does impossible, he's reaching out to make you whole. He's reaching out to make you whole. The one who put death in his place, his life is flowing through your veins. His life is flowing. God of miracles.
Miraklernas Gud
hans kärlek är som strömmande vatten. Hans kärlek flödar fram, hans kärlek lyfter dig, jag fyller dig. Driver ut all fruktan. About
today or tomorrow. No more worries, no more worries. Know that I am God, your provider. Know that I am God, your provider. Know that I am God. Be still and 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 know. Tackare Fader för din frid. Tack för att vi får komma hem till dig. Och vi får förbli hemma hos dig. Tackar dig för din närvaro. Vi tackar dig för den helige ande som gör att vi verkligen är som fisken i vattnet, att vi får vara i den rätta atmosfären tillsammans med dig. Tackar dig helige ande för att du uppfyller oss gång på gång på en gång. Tack för att du alltid är med oss. Bara uppfyller oss. Hjälper oss och leder oss och tröstar oss och stöttar oss och gör oss så här härligt starka i dig Jesus, så att det inte spelar någon roll om det finns någon mänsklig svaghet, om det finns någon mänsklig brist, så är du där helige ande och bara uppfyller oss, bara fyller ut alla de här bristerna, alla håligheter. Shibra bara shondoria rabara kiriantoria rabara basiriantoria kinde. Du kan stanna kvar här inne en stund till och bara njuta av Herren och bara sitta i hans närvaro och bara lyfta blicken. Men du kan också bara känna dig fri om du vill gå ut i bokhandel, om du vill gå ut och köpa dig en korv med bröd där ute, eller gå ner till ungdomsgården också så småningom. Men bara förbli i honom och bara vara nära honom, för att han vill vara nära dig. Tackar för din närvaro, Herre. Shibra bara bara sirianta era bara kiriantori era bara bashindrela riasandaya. Tackar dig Fader för det som du har gjort i våra liv den här kvällen. Tackar dig för beskyddet i dig Jesus Kristus, att du beskyddar, du bevarar allt det som är sått, allt det som du har gett ifrån ditt hjärta till våra hjärtan, in i våra liv den här kvällen, Fader. Tackar dig för att vi ska få gå från härlighet till härlighet,
från kraft till kraft, från tro till tro, Fader. Tackar dig för att vi alltid ska få rikta våran blick upp emot ljuset, upp emot dig, emot den himmelska solen, du som är våran sol, Jesus, du som är den som har bara klivit upp. Efter att du har besegrat allt mörker så har du klivit upp igen och sitter på Faderns högra sida och bara manar gott för oss. Bara manar gott för oss och manar gott för oss. Shibra bara kiriantoria rakiriantaya. Tack för att vi ska få fortsätta att simma i det här vattnet, den heliga andes vatten, och bara få vara de här fiskarna som du har fångat, som inte ska vara instängda i något akvarium, utan som ska få simma med strömmen, bara få följa med strömmen, få följa med den heliga andes ström. Vi tackar dig för levande vattenströmmar som bara ska få flöda fram. Levande vattenströmmar som du har kommit med genom den heliga ande. Och vi tackar dig för den här floden ifrån tronen. Vi tackar dig för den heliga andes närvaro som bara får flöda fram. Vi tackar dig för en flod som bara får strömma fram. Med läkedom, med frid, med frihet. En flod av frihet. Herre. Och vi får vara de här fiskarna som bara trivs i den heliga andes närvaro, som bara trivs där du är, Herre, där din atmosfär, där temperaturen bara stiger och stiger och stiger. Tack Jesus. Sibra bara kiriantoria.